Hej. Vem är du? Steven Hansen, en norsk tenor inneboende i Göteborg. Du kommer från Norge alltså? Från Norge, från Norge. Göteborg. Vad är din dröm? Min dröm är nog att få åka på någon typ av världsturné någon gång med min sång och kunna leva gott av att sjunga, inte liksom traggla fram en massa extra knäck. Det är ingen dum dröm. Nej. Scenen är din. Varsågod. Tack snälla. From a simple prayer that began as a whisper in a quiet place, a dream can inspire the world, a voice echoed far away. The wind can take our thoughts from the wasteland where we walk into a pure land, as heroes proudly stand, like a rose that grows in spite of. With dignity somehow, reach that promised land, as heroes proudly stand, like a rose, that grows in spite of it all. As among thorns.